Hej och välkommen till Super Mario Odyssey. I förra avsnittet så, avslutade vi, vad heter det? Sand Kingdom. Så stack vi till, vad heter det? Lake Kingdom tror jag. Ja, Lake Kingdom. Och i detta avsnitt så ska vi ta allting vi kan ta i Lake Kingdom. Jag kan säga att det här är första Mario Odyssey-videon som jag spelar in efter pausen. De andra två, jag vet inte hur många som har kommit ut, men ja. De andra som har kommit hittills i alla fall har varit förinspelare. Så detta är den första som är liksom fresh. vi börjar. Jag vet inte riktigt vilka jag har tagit nu här, men jag har tagit ganska många här inne faktiskt. För det är ett ganska litet kingdom liksom. Och sådär. Så jag menar, jag har tagit ganska många faktiskt. Men den har jag tagit, precis. Men det är nog lugnt tror jag, för jag menar, jag vet typ vad alla är. Jag tror vi har en här. Nej, en här kanske. Nej. Om vi kollar runt lite. Här uppe kanske vi har någonting. Jag vet inte. Vi ska se. Vi har lite Goombas. Här har vi något. Vi kan försöka spåra den här. Lackitune. Om vi gör så. Ska vi se om vi kan fånga någon fisk. Det ska vara en stor här. Tjena, tjena. Ta den. Tack. Kom igen. Hur tar man ens upp den? Det kommer jag inte ihåg. Y, antar jag. Ja. Så reelar vi in. Shake for lanes faster. Okej. Okay. Så ja, nice. Ja, då får vi en palmmun. Nice. Lake fishing. Nu ska vi se. Där har vi en sån tavla. Den har vi redan varit inne i. Jag är ganska säker på. Här tror jag tror inte den här fanns. Nej, jag tror inte det. Jag ser månen där längst ner. Så. De här kommer typ efter, tror jag. Ganska säker på det. Vi tar månen. Här är den. Så. Lake Kingdom Time Challenge 1. Vi ska se nu. Jag fick min hatt. Här har vi lite såna här. Se. De kan plocka upp. Hur många behöver vi? Vi behöver några stycken till. Nästan 13 stycken. Jag tror att den här var blockerad när jag var här första gången. Den här dörren. Jag är ganska säker på det. The rock is gone, you can go inside now. Ja, precis. Vad säger du? I want to fix it, I really do. But it's just so heavy. Okej, okay, det är något sorts pussel. Vi måste få den här rätt liksom. Okej. Jag tror att det är något sånt här typ. Alltså det är så nära, men det är liksom svårt. Nu ska vi se. Om vi gör en gång till nu här. Så. Nej, fast det är inte rätt. Det är inte rätt. Där. Så. Det är lite svårt. Det är det. Men om man bara försöker lite så går det oftast. A successful repair job. Är det inte så att det är någonting här? Nej. Då sticker vi. Hej då. Sådär. Jag tror inte det är något annat där. Inte vad jag vet i alla fall. Så vi sticker. Aj. Nu ska vi se, vad ska vi gå nu? Vi ska gå upp hit. Hallå, kan jag komma upp? Så. Vi kan ju... Frågan är om jag har gjort det här liksom. Där ser jag lite förresten. Ser lite mynt. Yeah, om vi gör så här. Ja, ska vi gå. Jag tror inte att jag har gjort det här. Vänta, vad säger du? Hallå? The display window is so sad and empty, but we won't let this get us down.
Eller jag kanske har gjort det förresten. Eller? Jag vet inte. Eller har jag nog förresten när jag tänker efter. Här är inte säkert att jag har gjort. Vi kan testa. Det hade jag nog kanske. Eller? Ja, det tror jag. Nej, jag kanske inte har gjort det här förresten. Eller? Jag blir lite fundersam nu. Jo, men jag... Eller? Är det inte att det är typ en extra palmmun här eller något? Alltså, det känns typ som jag gjort det. Men det känns liksom ändå lite som att... Kanske inte har gjort det. Oj. Wow. Ja, men jag har gjort den här, okej. Då så, då vet vi. Ni hörde min mobil där förresten om ni undrar. Hur går vi tillbaka? Här? Okej, det var inte här. Jag har redan varit här liksom. Alltså det här kan bli lite svårt tror jag faktiskt. Att hitta palmmuns i det här kingdomet. För jag har tagit typ alla. Nästan. Hur många har jag kvar liksom? Okej, nej, det har jag faktiskt inte. Men jag har tagit många har jag. Ganska många. Vi ska se, vi kan ju ta en cheap. En billig som man kan översätta det till. Men shit vad den ska pipa då. Vänta lite bara. Okej, så där. Wow. Nu ska vi se. Här uppe kanske. Kan det vara något? Jaha, det var här. Men... Så jag vet inte var jag har varit liksom. Det är lite svårt. Vi kan testa gå dit. Här. Här kanske jag inte varit. Möjligen. Vi ska se. I det här röret, tänker jag. Vi kan testa. Sådär. Jag vet inte. Nej, jag tror inte jag varit här. Jag tror jag skippade det typ. Vi kan gå tillbaka och ta dem här sen. De som ligger där nere. Så, tar vi dem med. Nice, den hade vi inte tagit. Perfekt. Om ni har bra ögon så ser ni att det är lite där nere också. Take notes in the clip side. Ja, det är lite här. Aha. All right. Okej. Okay. Då går vi ner. Var kom vi då? Är frågan. Här. Ja, det var där vi... Eller nej, det var inte alls. You've come quite skilled beings at being flat. Jag är pro. Vad säger du? Det är inte hon som vill ha en fisk. Those fish and their little round bodies are so cute. I want to see one up close. But I'm too nervous to approach one. I wish one would visit me here. Just det. Då tar vi en sån. Här nere. Kom hit, fiskar. Eller jag kommer till er. Det är nog enklare. Så, nej. Så ja, nice. Då ska vi bara upp. Vi ska... Ja, vi måste ju typ göra så här. Så. So cute! Ja, jag vet. Close range of cuteness. I can hardly stand the adorability. Thanks for coming by, little friend. Would you like a power moon? Ja, visst. Varför inte? Det kan vara bra. A metal lake, cheap. Yeah. Yeah, fish are really the best. Really are the best, ja. Ska se nu då. Vi går upp hit. Här kan jag tänka mig att jag har missat något. Typ. Det är inte omöjligt. Här tror jag att jag har tagit. Det var väl lite coins. Tror jag. Ja. Vi ska se nu. Var kan vi hitta någonting? Här borta. Ah. Lite sneaky. Det är nog en palmmun. Förmodligen. Okej. Okay. Vi ska se. Kan man komma upp här? Det kan man. Det är lite coins. Okej. Okay. Bra att veta. Vi är så.
Ska vi gå här? Hinner vi? Nej, det gör vi inte. Får vi vänta. Vi missade tåget. Sådär, okej. Kan vi döda dem? Tror inte det va? Nej. Nu gör vi så. Bam. Ska vi se, nu ska vi... Oh shit. Jag tror att det är någonting där borta. Jag är ganska säker på det. Ja, precis. Nu är bara 3 coins kvar. De kan finnas här inne. Det är inte helt omöjligt. Men jag vet inte, alltså. Det brukar inte finnas jättemycket coins i sådana här ställen. Okej, nu ska vi se. Nu måste vi tajma det här. Sådär. Oh yeah. Bara vi ner. Oj. Vad ska vi göra här då? Ja, så. Okej. Undrar vad extra munnen är. Om det nu finns en sån. Ingenting där verkar inte sån. Där uppe verkar inte finnas mycket heller. Vad händer här då? Okej, wow. Okej, det här är lite läskigt. Nu tror jag att om vi väntar lite nu så tror jag vi kommer upp dit eller? Nej, det gör vi inte alls. Jag hade fel. Jag erkänner. Jag tror att man kunde komma upp ännu högre upp där, men det kunde man tydligen inte. Då får vi backtracka. Eller vi får... Ja, gå, vi får framtracka. Kan vi klara det? Det kunde vi, men inte riktigt. Jag vill gärna komma på den andra där, men det gick inte riktigt. Så, nu ska vi se. Nu måste vi tajma igen. Let's go, boys. Yeah. Oj. Vi ses när jag är tillbaka där var jag dog innan. Okej, sådär. Så nu är jag här. Sådär. Nu ska vi se. Det verkar inte vara någonting där uppe. Eller? Vänta lite nu. Är det inte så att man ska upp här? Wow. Eller? Det känns som det. Upp in här. Ja. Jo, men det var det. Okej. Ja. Nice. Extra power moon. Jump, grab and climb some more. Oh, nice. Då hoppar vi ner här. Wow. Det är så. Vi kan ta lite sådana här. Vi kan ta lite sådana här. Nice. Och en power moon. Boom. Jump, grab, cling and climb. Okej. Okay. Wow. Trillade nästan ner. Det gjorde inte så mycket om jag skulle trilla ner, men man vill inte göra det ändå. Okej. Okay. Det var den. Nu ska vi se. Finns det någonting här uppe? Verkar inte som det. Här borta skulle kunna finnas någonting. Vi ska se. Det finns en sån där uppe, just det. Så är det. Den kan vi väl göra, antar jag. Boom. Okej, jag tror jag vet vad jag ska göra. Typ. Något sånt här. Nice. Wow, misslyckades där. Får man börja om. Jag får min hatt, tack. Okej, vi testar igen. Jag har en idé nu förresten. Så här bara. Det är inte så svårt. Jag gjorde det lite för komplicerat egentligen. Wow, nice. Leaking Room Timer Challenge 2. Okej. Okay. Nu ska vi se då. Nu är det 10 kvar. Eller 11 kvar menar jag. Och jag vet inte riktigt vad de är. Så jag tänker att vi drar tillbaka till Odyssey. Här. Och så kollar vi med... jag ska ta min pausarmyba också. Sådär, den kan vi behöva sen. Vi ska se. Jag vill kolla med den här snubben. Eller, det är väl han va? Ja, det är. Jag vill ge han lite coins. Han kanske behöver det liksom. Där har vi en. Power Moon, säger han. Jag tror jag vet vilken det är faktiskt. Vi har 400 coins så det räcker ganska långt. Där har vi en till, säger han. Okej. Okay. Mer. Gimme. Skulle faktiskt kunna ta 2 amiibos till. Bara för att använda liksom. Så här, på amiibosnubben. För man kan göra så här också. Jag ska visa det. Om vi går till den här. Alltid amiibo. Hey, got an amiibo? If I happen to have some, but put them to work. They're good at finding any stray power moves.
Okej, okay, here's the kicker. Ah, ja, ja. Tap Amiibo. Tap. Då tappar vi. Vi kan tappa Bowser. Eller får vi någon? Jag tror inte man får någonting då. Vänta, håll inne. Okej. Okay. Så. Nice. Let's see, that's... Oh, why? It's an old Bowser Amiibo. You got it. I'll send this Bowser Amiibo to look for our Power Moon. It's gonna take about 5 minutes to look, so come back in a bit. If you're into any trouble out there, you can tap an Amiibo while pressing right. Can't promise miracles, but you'll get a little bonus guaranteed. Okej. Okay. Då har vi Link också. Eller kan man bara så här? Eller får man bara coins? Okej. Okay. Vi måste gå in i honom liksom. Så, tap. Ja, så där. Tänkte använda Mario Amiibo, men då får man någon grej tror jag. Och det vill jag helst inte få. För det är dåligt. Så där, vi tar Young Link Amiibo. Aha. Okej. Okay. Det finns inga mer. Då så. Då kan vi dra. Vi börjar med den här som är här typ. Vi ska se nu. Den är typ här uppe verkar det som. Eller typ där. Där. Okej. Okay. Jag tror det var en annan, men det var det inte. On the lakeshore. Okej. Okay. Vad finns de andra? Vi har en där uppe. Då gör vi så, tror jag. Så får vi simma upp. Eller så kanske det är nere på botten. Jag vet faktiskt inte. Vi ska se. Det ska vara typ precis... Precis... Eller vänta. Okej, okay, lite mer hitåt, typ. Det ska vara typ här på. Men det är inget där. Eller? Jo, det är någonting här. Det skakar. Ah, nice. Alltså, det är mycket sådana här moons som är svåra att hitta, typ. Så det är därför jag använder coinsen och amiibosarna. Wow, good find. Ja, det var inte riktigt jag som hittade den, utan det var mer den här andra snubben. From the broken pillar. Okej. Okay. Nu är det en här också. Okej. Okay. Vi tar den då, tror jag. Ska vi se om vi kan ta den också. Det är inte säkert att vi kan ta den här. För vi ska se. Okej, den är typ in här. Okej, okay, jag har, ja, men jag har inte tagit den då. Men först vill jag gärna ta de här coinsen då, tror jag. Vad är de, är frågan. De ska vara där borta. Okej, vi tar dem först. Vad de nu är. För jag vill köpa grejerna först i affären innan jag gör det där. Vi ska se nu. Vi tar den här stunden. Jo, fish. Fish dude. Okej. Okay. Så. Roast. Vi dör dem. Kom igen. Kör vi. Hitåt, kanske. Jag vet inte riktigt. Tror det. Så. Okej. Okay. Där borta är det. Jag vet inte riktigt vad det är för ställe. Det ska vara här någonstans. Där inne. Ser inte. Men, jaha. Hello guys. Okej. Okay. Den var gömd, kan man säga. Sådär. Nice. Då har vi alla 50 coins. Så nu kan vi gå in hit. Och så kan vi köpa alla grejerna. Och byta om till kläderna som man ska ha i detta kingdomet. För då kan vi få en annan Power Moon, faktiskt. Så vi köper allting vi kan köpa här. Och så byter vi om också, om det går. Ja, det går. Tjena. How may I help you, traveler? Lake Kingdom sticker. A sticker inspired by the Lock Lady dress. Då köper vi den. Thank you very much. Mm-hmm. Rubber Dory. Fans of the universally loved Dory have been clamoring for a quality reproduction like this. It's designed to feel just like the real thing. Trevligt. Sådär. Underwater Dome. The snow globe featuring the water plaza in Lake Lamode uses water from the Lake Kingdom. Ah, coolt. Okej. Okay. Då är vi klara med det. Så nu tar vi på oss några kläder här, tror jag. Kan vi göra det? Så.
Det ska vara, jag tror att det är de här, swim goggles och swimwear. Kan vara något annat, men jag är ganska säker på att det är det här. Vi testar det i alla fall. Let's go. Sådär, kör vi. Wow. Vi testar att gå in här nu. If you travel all the way to the Lake Kingdom, you should dress for the occasion. To get into the Lock Later dress display window, you have to dress like a swimmer. Traveler, you look ready to swim. Please go inside. Tackar. Enjoy your visit. Då går vi in och så kommer vi hit. Och om vi nu gör så här då. Så. Så får vi en Power Moon som jag redan hade fått. Så okej. Då är den inte där. Den är här. Nej. Det finns en Power Moon som ska vara typ här någonstans, tror jag. Är den på här, kanske? Hallå? Nej. Nej, nu gick vi förbi då. Vilken Power Moon är det då? Den är typ här, ser den. Här? Nej, det var inte riktigt rätt. Det kan inte vara här inne då. Det måste vara någon annanstans. Jag tänker typ uppe där. Skulle det kunna vara något? Alltså det ska störas vara här liksom. Det ska vara här. Eller typ här. Alltså det är jättekonstigt. Här är det ingenting heller liksom. Här är det verkligen inte något. Enda jag kan tänka mig om det är ännu längre ner, men vad ska det vara liksom? Jag vet inte. Jag tänker här nere kanske. Det kan det vara. Det kan det vara. Absolut. Men då borde jag ha en fisk. Oh, this is really deep. Ja. Då borde jag vara en fisk, kom jag på. Om jag vore smart så skulle jag redan fatta det, men det var jag inte. Har jag ens varit där nere förresten nu när jag tänker efter? Jag tror inte jag har varit där. Jag kommer inte ihåg. Vi testar. Jag tror inte man måste vara där nere liksom för storyn. Så. Det är inte säkert. Vi testar gå ner. Kanske ett nytt område här. Ah, good thinking. No air needed. Yeah. Ska vi se. Var kommer vi nu? Oj, ner. Vad är det här för ställe? Okej, okay. Här var det. Just det, där hade jag glömt bort. Aha, dö fisk. Kan du dö eller? Tack. Tjena. Swimming with this backpack is tough. I don't even know how I made it here. Oh, but I discovered this power moon here. You can have it. Tackar. Let's go swimming, Chemtoad. Yeah. Nice, it's so quiet here. I wonder how I'll get home. Ja, det finns ett rör här du kan ta, till exempel. Här behöver vi en nöt. Eller en sån. I was planning to grow flowers, but I lost my seed in a spiky tunnel. Aha. What could we plant here? Ja, det är ju en böna typ. Spikig tunnel. Vi gör så här, vi går hit. Jag tror jag vet vilken tunnel hon menar. Men jag är inte helt säker, men vi kan testa. Först och främst så kan vi snacka med Amiibo-killen här. Tjena. Hey, good to see you again. That Bowser Amiibo and the Link Amiibo are back from looking for hints. Okej. Okay. Där och där. Okej. Okay. Be careful out there. Jag tror inte det finns... Nej, precis. Det är de två sista. Den ena ska vara typ precis här. Nej. Det ska inte alls. Den ska vara där uppe typ. Vi fixar det sen. För den andra... Är den visande ens den? Som är här. Jag kanske redan har fått den då. Det kan vara så. Vi gör så här. Vi går hitåt. Kolla vad den tänker på typ. Jaha, är det den här kanske? För den... Jo, men det är det. Det här är en hint art. Men det ska inte, alltså, alla de hintartsen ska jag göra i slutet av Let's Play, faktiskt, har jag tänkt.
Den här däremot. Den... Alltså, vad kan det vara? Tänker jag, typ. Nej. Det måste nästan vara i tunneln. Eller? Är inte tunneln där borta? Jag tror det. Jag kan inte tänka något annat, typ. Vad är det? Ja, man. Okej. Det måste nästan vara det. Eller? Jag tror det. Det är väl... Ja, det är åt det här hållet. Jag kanske inte har tagit den sidan ändå då. Inte helt säkert. Ja, men här är den ju. Okej. Okay. Ja, då är det den. Då plockar vi upp den. Så. Och så simmar vi. Jag tror vi kan simma upp faktiskt. Och gå runt. Jag tror att det är smartare. Känns som det. Den här kommer ju ta en stund att plantera. Eller liksom... För att växa. Så jag vet inte riktigt hur vi ska göra med det. Men vi får väl köra lite timelapse eller något. Jag vet inte. Det tar inte jättelång tid tror jag inte. Vi får testa vi får köra timelapse. Om jag hade varit smart så hade jag redan tagit den här. Åh nej. Snälla, jag vill ha den. Så, tack. Okej. Vi går och planterar den nu va. Vi kan vara på ytan här så vi har luft. Okej. Okay. Let's go. Okej, kom igen. Kan man hålla inne B? Går det snabbare då? Nej. Okej, okay, kom igen Mario. You can do it. You can do it Mario. Ja, så. Sådär. Oj. Mission failed. Sådär. It feels so good to make things grow. Ja. Så nu får vi vänta då, antar jag. på att... let's come back later and see how it's growing. Okej, okay, alltså jag vet inte hur plantorna funkar i det här spelet. Om det bara är så att man kan liksom typ... Ja, gör så. Och så är den klar liksom. Jag vet inte. Eller om det är att... Ja, det ska ta typ 5 minuter. Eller... Vi får se. Funkar det här nu? Nej. Då gör vi så här. Vi står så här ett tag. Jag läser lite om det så länge. Och så ska vi se om den kommer växa. Så ja, yeah, nu kör vi timelapse. Okej, så det ska tydligen ta typ 20 minuter, så jag kommer stänga av inspelningen och så kommer jag sätta igång igen när det är klart, så vi ses då. Okej, sådär, så yeah. Nu har jag väntat 20 minuter, eller egentligen har jag väntat typ en dag. men ja, nu är den i alla fall klar här, så vi tar den. Sådär. Lake Gardening, Spiky Passage Seed. All right. Yes. Då så. Ja, då är vi klara med Water... Lake Kingdom menar jag. Nej, det är den. Ja, just det var ju den. Ja, just det. Så vi kan inte göra så mycket mer här. Så, yeah. Okej. Okay. Ska vi se. Nu kör vi så. Lämnar vi in våra... Power Moons. Ja, byt om till vanliga Mario. Sådär. Och så drar vi till Wooded Kingdom. Jag tror att det är Wooded Kingdom nu. Jag är inte helt säker, men jag tror att det är. Vi kollar. Head of to another kingdom. Set sail. Okej. Okay. Ja, det var Wooded. Jag hade rätt. Så ja, vi sticker hit. Och så ska vi avsluta. Så i nästa avsnitt hörni. Oj, vänta. Vad är det här? Jaha, just det. Måste bara spamma igenom det här. Well, there it is. Ja. Så i nästa avsnitt. Så ja, ska vi 100% Wooded Kingdom. Eller ja, ni vet. Vi ska ta alla vanliga moons som vi kan ta. Så tack så mycket för att ni kollat. Och så ses vi. I nästa avsnitt så, ja, hej då!